Vilka för- och nackdelar finns det med Linux? Låt oss ta reda på det. Hej allesammans! Roger här. I det här klippet kommer vi gå igenom Linux, vad det är, varför du skulle vilja använda det och hur du kan testa det med hjälp av ett USB-minne. Vill du gå direkt vidare till hur du testar Linux, tryck på tidsmarkören nere i beskrivningen. Men för att alla ska hänga med kommer jag förklara några saker först. Vad är Linux? Linux är, förenklat, ett stycke kod, även kallad kärna eller kernel, som körs på många tekniska prylar. Troligen har du använt Linux-kod utan att veta om det. Faktum är att större delen av nätet består av servrar som kör Linux. Har du en mobiltelefon? Majoriteten av dem använder Android som bygger på Linux. Den form av Linux vi ska titta på idag är så kallat operativsystem för datorer. Linux-operativ finns i många varianter, så kallade distributioner, även kallat på engelska för distros. Linux och program som kommer med det bygger oftast på fri och öppen källkod, förkortat FOSS. Ett exempel på FOSS är Wikipedia, ett fritt och öppet uppslagsverk på nätet där vem som helst kan bidra och lägga till saker utifrån de regler som finns där. En del av er kanske frågar, varför? Varför göra något gratis när en person eller flera personer kan göra samma sak och få betalt för det? Du kommer få olika svar beroende på vem du frågar, men en möjlighet är att om du gör något på din fritid har du möjlighet att skapa det just du är intresserad av. I många fall finns det möjligheter att stötta organisationer eller personer som håller på med öppen källkod. Så även om FOSS är gratis finns en tanke att om du tycker om något hjälper du till på det sätt du kan. Ett sätt att hjälpa FOSS-projekt är att du kan rapportera eventuella fel du träffar på. Gillar du programmering kan du läsa och förbättra koden. Är du flerspråkig kan du hjälpa till att översätta ett projekt till flera språk. Fråga den eller de som utvecklar ett projekt vad det är för typ av stöd de behöver. Okej, men om Linux nu är så fantastiskt, varför använder inte alla det? Det kan bero på att folk inte känner till det eller använder det de är vana vid på grund av bekvämlighet. Älskar du Windows eller Mac? Fortsätt med det. Har du förväntningar att Linux kommer fungera exakt som macOS eller Windows kommer du troligen bara bli irriterad och frustrerad. Linux gör saker annorlunda, för Linux-distributioner har sina egna mål och filosofier. Det tar tid att lära sig nya saker. Men om vi ska vara ärliga så är du tvungen att lära dig nya saker oavsett vad du använder. Här kommer en tanke. Är du villig att lära dig något nytt och gratis? Eller vill du fortsätta betala pengar för det du har och ändå behöva lära dig nya saker med tiden? Du behöver inte ens installera Linux för att ta del av vissa fria och öppna program. Mitt tips är att du prövar dessa alternativ först i den miljö du är van vid, innan du testar Linux. Se det här klippet för mer information. Länk finns nere i beskrivningen. Är du tvungen att använda särskilda program via jobb eller skola? Är du beroende av supernischade program som, låt säga programmera hörapparater? Kanske Linux inte är en möjlighet. Men för de allra flesta vardagssituationer som att skriva dokument, kolla e-post, videosamtal, gå ut på nätet, är Linux mer än kapabel till att utföra detta. Och det finns dessutom en del låst programvara tillgänglig i Linux, såsom Zoom, Discord, Microsoft 365, Teams och så vidare, för den som behöver dem. Du kan betala en del Linux-distributioner för vissa tjänster, såsom IT-support, men i dessa fall behöver du ha klart för dig varför du använder Linux till att börja med, särskilt om du är beroende av viss programvara. Och till sist, använder du din dator till att spela de senaste PC-spelen är Linux troligen inte för dig. Att spela på Linux har kommit långt och vissa spel kör bättre i Linux än Windows. Men det förutsätter oftast att du är villig att anpassa och trixa för att kunna spela dem på det sättet. Jag vet också att folk som spelar Linux över nätet tillsammans med andra som sitter på andra operativsystem har stött på problem ibland. Förhoppningsvis kommer att spela på Linux bli bättre framöver. Men att använda Linux förutsätter ofta att du är villig att själv lägga ner tid på att fixa eventuella hinder som kan uppstå. Jag säger det här för att du ska ha realistiska förväntningar innan vi fortsätter. Men vilka fördelar finns det då att använda Linux som operativsystem? Linux är fri, så som att det är gratis. Men Linux är även fri som är frihet, vilket innebär att du är fri att göra vad du vill med det. Vill du ändra på hur ditt skrivbord ser ut, kan du byta ut det mot något annat.
Linux fungerar på nästan alla datorer och oftast bättre på gammal hårdvara. Till exempel så använder jag Linux på en över 10 år gammal dator som för länge sedan passerat sitt bäst före-datum. Så att använda Linux när din dator inte pallar Windows längre kan spara på miljön. Och dessutom slipper du gå och köpa en ny dator. Men allt är förstås öppet för tolkning. Det finns Linux-distributioner som är lika resurshungriga som allt annat, beroende på hur du vill ha saker. Men här kommer ett annat exempel. För ett tag sedan hjälpte jag en person att rensa hens Windows-dator. Efter att ha gjort det jag kunnat tog det 5 minuter att starta datorn och öppna en webbläsare, vilket var en förbättring mot tidigare. För skojs skull testade jag Linux från ett USB-minne. Då tog samma uppgift 50 sekunder. Det hade troligen gått ännu snabbare om Linux var installerat på datorn. Men 10 gånger snabbare är trots allt en märkbar skillnad. Jag har använt Linux i decennier och under den tiden har jag aldrig fått ett virus eller blivit hackad. Men med så kallad låst programvara vet du aldrig om det finns skadlig kod, såsom virus, eftersom du inte har möjlighet att inspektera den. Eller om själva operativsystemet i sig spionerar på dig. Detta kanske låter som konspirationsteorier, men om vi tittar på ett användarkontrakt för Windows så står det att Microsoft övervakar och lagrar det du gör. Och tror du att du är förskonad från detta genom att använda Apple-produkter? Tänk om. Med det sagt så är Linux inte perfekt. I regel är något så säkert som den person som ansvarar för det. Till exempel spelar det ingen roll om du har världens säkraste operativsystem, om du har ett svagt lösenord, såsom namnet på en familjemedlem och några årtal. Men många gånger är Linux säkrare än Mac eller Windows, bland annat för att du, eller någon annan, kan kolla koden. Och det finns många på Linux som gör detta och rapporterar om de hittar något skumt, eller som bara kan förbättras. Låter Linux fortfarande intressant ska jag nu visa hur du kan testa det. Den distribution vi ska titta på idag är Zorin OS, ett nybörjarvänligt alternativ för den som tidigare använt Windows, men principen att installera är densamma för Linux på datorer. Zorin förutsätter att du har en dator från 2008 och framåt. Om inte, så ta det lugnt. I nästa klipp kommer jag gå igenom hur du kan använda Linux på äldre datorer. I alla fall, för att pröva Linux på datorer behöver du 2 saker. Ett USB-minne och en dator. USB-minnet du använder kommer rensas på allt innehåll under processen. Så om du har något värdefullt på det rekommenderar jag att du först för över det till ett säkert ställe. Ska du installera Linux på en dator rekommenderas det att säkerhetskopiera allt du har kärt på enheten innan du fortsätter. Enklast är att du skaffar ett till USB eller en extern hårddisk om du har mycket på datorn och för över det dit. Gå till din webbläsare och för över alla bokmärken. Och har du sparade lösenord som du saknar någon annanstans, kopiera dem. Att föra över lösenord skiljer sig beroende på vad du använder, men i regel förväntas du ha koll på dina egna lösenord eller veta vad du har dem sparade. När det kommer till filer har du själv bäst koll på var de finns. Men ett bra ställe att börja är att öppna filhanteraren och gå till din C-disk. Här brukar de flesta filerna på Windows-datorer sparas, så det är bara att föra över dem. Jag vill uppmärksamma dig på att det är viktigt att du säkerhetskopierar dina filer oavsett om du installerar Linux eller inte. För din egen skull. Hur som helst. För att föra över Linux till ett USB är en av de enklaste lösningarna Etcher. Gå till sidan balena.io/etcher och ladda ner programmet. Är du på Windows väljer du installera den, men det finns även andra alternativ, till exempel för Mac eller om du redan har Linux installerat på din dator. Under tiden programmet laddas ner, gå till hemsidan där ditt Linux-operativ finns, i det här fallet zorin.com, och ladda ner det också. När nedladdningarna är klara, stäng webbläsaren, klicka på installationsfilen för Etcher och tryck på I agree. När installationen är klar öppnas programmet automatiskt. Sätt i det USB-minne du tänkte köra Linux från och för säkerhets skull koppla bort alla andra USB-enheter. Dra Linux-operativet till den första rutan i programmet. Klicka på Select Target, bocka i rutan för ditt USB och välj sedan Select och till sist Flash. Eventuellt kanske du får en förfrågan. Välj i så fall Yes. När allt är klart kan du stänga programmet och gå vidare till nästa steg. När du startar datorn kommer du mötas av en bild ett kort ögonblick innan operativsystemet sätts igång.
På den bilden står det ibland en knapp du kan trycka på för att komma till några gömda inställningar. Alla tillverkare har sina egna val för detta, men här kommer en lista på de vanligaste. Annars sök på nätet Change Boot Order eller Boot USB from följt av datortillverkarens namn och datorns modell för att få info om hur du kommer till dessa inställningar. Oftast är att när bilden visas, tryck på den eller de knappar som krävs och väl inne använder du piltangenterna och går till Startup eller något motsvarande och tryck sedan på returknappen. Välj Boot och flytta sedan så att USB-enheter kommer högst upp på listan. I det här fallet använder jag F6-knappen. Är du på en modernare dator kanske du också måste aktivera något som kallas för Legacy. När allt väl är klart, spara och gå ur inställningarna. Detta görs i det här fallet med knappen F10. Om du fortfarande har ditt USB-minne isatt när datorn startar om, kommer Linux köras direkt från USB-minnet. Om inte, sätt i USB-minnet igen och starta om datorn. En liten stund senare möts du av den här skärmen. Välj det språk som passar dig och välj sedan om du vill pröva Zorin från USB eller installera det. Väljer du det förstnämnda kommer inga val du gör bestå på USB när du startar det igen, vilket är optimalt om du vill pröva olika saker. Att köra Linux från ett USB kommer dock vara en långsammare upplevelse än om du installerar operativsystemet. Så antingen kan du trycka på Installera Zorin OS eller Pröva först och installera sen. Efter att du valt språk kan du kontrollera att du fått rätt sorts bokstäver när du trycker på tangenterna. Näst på tur är att välja om du vill koppla datorn till ett nätverk för att få uppdateringar under installationen. Du kan även installera Zorin utan internet, så välj det alternativ som passar dig bäst. Nästa steg är att välja om du vill installera program som optimerar kommunikation mellan grafik- och nätverkskort och för saker som för att kunna spela musik och film i Zorin. Här kan du också välja om du vill skicka data till utvecklarna när du använder operativsystemet. Här väljer du om Zorin ska uppta hela din hårddisk. Det finns mer avancerade inställningar, men idag håller vi det så enkelt som möjligt. Men var säker på att du har säkerhetskopierat alla viktiga filer och lösenord på din dator innan du går vidare med Installera nu och fortsätt. För att datorns tid ska stämma överens med där du befinner dig kommer den ge ett förslag baserat på vilket språk du valt. Har du hamnat fel rent tidsmässigt kan du enkelt justera det genom att klicka på kartan där du befinner dig och sen vidare till fortsätt. Sist, skriv namn, användarnamn och ett starkt komplicerat lösenord du kommer ihåg. Av säkerhetsskäl bör du alltid kräva lösenordinloggning så att ingen utomstående kan bara starta din dator och komma åt allt du har på den. Välj sen Fortsätt. Nu kan du göra en kopp te eller något annat en liten stund medan Zorin OS installeras på din dator. En installation av Linux brukar ta någonstans mellan 3 till 20 minuter. Detta beror på hur kraftfull din dator är samt vilken typ av USB-minne du använder. När allt är klart, välj Starta om nu. Ta ut USB-minnet ur datorn när du blir tillfrågad och tryck sedan på returknappen. När du loggat in i Zorin OS första gången möts du av ett program som ger en liten rundtur av operativsystemet. Zorin påminner om Windows, men du kan ändra på utseendet med några klick. Har du några nätkonton du vill koppla till din dator kan du enkelt ansluta dem här. Du kan även koppla samman din mobiltelefon med datorn, om du vill. Zorin kommer med massor av program för vardagsbruk förinstallerade. Saknar du en viss sorts program kan du enkelt installera fler genom programvara. Här kan du även se och avinstallera program du inte behöver. Om du ska jobba med Microsoft Office-dokument mycket kan du välja att installera OnlyOffice istället. För att installera det, eller något annat program för den delen, måste du vara kopplad mot internet först. Resten överlåter jag till dig att upptäcka. Tyckte du om den här videon? Gilla och dela den. Följ kanalen för att få veta när framtida videor släpps. Och har du en favoritversion av Linux? Dela gärna med dig i kommentarerna i så fall. Tills vi ses igen. Roger över. Roger ut.